komma hit och fira midsommar, så är det jättefint. Det är en hästdag. Ja, det är som skiter i dag. Ja, men gården är inne i det. Visningen. Ja, det var för att vi skulle... Det är kafé. Ja, det är som skiter i dag. Nej, det är fel. Ursäkta, vänta, ni får gå ett svinkning eller? Nej. Vet ni vad det var? Det ska vara? Ingen aning. Vi är bara med någonstans. Okej. Det är så zirgen man räknas. Fårhuset. Hej, hej. Blir det någon gårdsvisning klockan ett som vanligt på lördagar? Det är aning. Det vet jag. Vi har inte fel. Nej. Vi ska köra en... Men var finns någon som kan såna här? Går du inte gärna där? Aha, okej, tack. Ja. Thank you.
galet det åt. Jag ville bara fråga om det blir gårdsvisning klockan ett någonstans. Gårdsvisning klockan ett. Inte? En grillad. Vid lanthandeln. Där ska man stå. Nej, prata med Carola i lanthandeln. För om det inte, det är inte annat. Ja, precis. Okej. Men kolla med lanthandeln så kan man ringa på dem. Lanthandel. Ursäkta, du vet inte om det blir gårdsvisning här? Det vet jag inte alls. Jag jobbar okay. Inte här. Lanthandel, ja, det är det. Den är vännerna. Ursäkta, vet du om det blir gårdsvisning någonstans? Nej, det vet jag inte. Men vi ska köra med hästarna upp i den där backen. Aha. På andra sidan där, det blir Nordsjöska hästens dag idag. Okej. Okay. Men vad som händer här? Okej, okay, tack. Ja. Ursäkta, blir det gårdsvisning idag? Nej, det är inte det för sommaren. Jaha, okej. Om vi ska uppbåda någon personal ute. Kan ni inte ringa? Är ni några stycken som vill? Nej, två ramläsare. Nej, vi är bara små. Nej, liksom inga djur hemma på gården. Så att det är lite sådär. Ja, lite annorlunda nu. Vissa tomma hagar. Okej, okej. Okay. Men kommer ni hit någon mer gång? Tror ja, jag. Eller, absolut. I mitten av augusti börjar vi igen. I mitten av augusti. Ja, men okay. Sen dröjer det ytterligare lite innan vi kommer att ha mera djur hemma på gården. Så det är ju roligare när det är här. Okej. Okay. Det tycker jag i alla fall. Och vad heter du? Jag heter Katarina. Katarina. Ja, och jag heter Vika. Okay. Och vi har Östersjö Urfolksteam i Jordbro. Så vi försöker fixa en liknande by i Jordbro. För urfolk. Vad roligt. Anor. Aha, det är spännande. Men det hittar man säkert på webbsidan, eller? Ja, det gör jag. Jag finns på tyresta.se. Ja, ja, fantastiskt. Jag har inga kontaktuppgifter på mig. Ja, ja, men fint. Ik was het. Ah nee, het is weer voor je. Het is een heel erg zout. Zout. Moet de mensen dan meer eten? Je hebt een boswezen. Voor een pasje kaas eten.
Ja, men det är fint. Katka är stor. Ja, men då vill du få stänga plats. Aizējām atpakaļ, tur, kur bija visi tie cilvēki. Tas ir tajā pusē. Pa šeien arī var iet apkārt. Nē, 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 tas ir tieši tur. Tuvāk. Te, kur viņi ir visi. Tādi godi un labi, ka mēs bija ļoti svensken. Ja, det är det. Så här ljusa kan de också vara, ja? Är det en familj eller? Jag tror det. Ja, det är en hingst och ett stort föl, så det borde vara en familj. Gud vad fint. Sagolikt vackert. Thank you.
Gud, vad ni är gulliga. Men det är ju många av dem här nu uppe. Målsättningen är 100 000 och den nådde jag. Oj, oj, oj. Ja, jag tänkte bara att det kom. Wow. Men ni är ju alla folkdräkter. Ja, det är gamla fordkörarkläder från förr i tiden. Ja. Så som jag prövar att efter eller köra tidsenligt 1800 och 1700-1800-talet. Kläder och vagnar och utstyr. Allt jag brukt är så gammal. Och det är ni som har sådana, ja. Ja. Ingen webbsida vi har eller? Nej, vi har en Facebook-sida som heter Kör för livet som har satt hand om det här. Så det är bara att gå in där och se. Ja, Kör för livet där. Ja. Då ser vi vad vi har hållit på med och där står det bilder och från dagen. Men håller ni hela Skandinavien eller? Nej, det där var inte en gång företagen. Här i Stockholm eller? Ja, nu är vi folk från Norge och långt upp i Dalarna och nere i Småland och överallt som har samlats. Ja, vi känner varandra genom hästvärlden och liksom sporadiskt visst vem var så har vi bara bestämt det här. Nu kör vi till intäkt på banken. Vi gör ett ryck via Nordsjönsgränsen. Okej, genom dem också? Ja, de har också varit med på det. Okej. För det är han initiativtagaren här, Stefan Mille Nilsson. Han missade sin son i cancer där i 2013. Så han gick till skolan ut i 25 år i dag. I det är han här, pappan? Ja. Ja, han är här. Men jag tror kanske han åkte iväg med några grejer nu, men han har varit här. Stefan? Nilsson. Stefan Mille Nilsson. Ja. Så där är det han. Vi kände också det. Vänta, det här betyder så mycket. Jag har haft en sån som har varit i min grej. Så det var inte 30 grader varmt, kan jag säga. Men vi frös inte heller på hela. Blev ni hjälpte av cancer? Ja, ämnen. Stöd. Är fortsatt stöd. Det verkar vara enda kronor av Sören. Vi har fått jättemycket tillbaks. De hjälper familjer som kan leva så normalt som möjligt med sjukdom. De har gjort det. Svenska cancer kommer, eller kanske det är cancer kommer. Barncancer kommer som fungerar bäst i hela världen. Så
ska... Ja, jag har haft kontakt med Norge, men det är inte så bra som Sverige. Det här, det, ja, vi känner att jättemycket hjälp av Norge. Jättemycket tillbaka. Man kan få hjälp med mycket hjälp. Men ni har kommit ända från Norge? Vi bor i Dalarna nu, i Älvdalen, men jag bor liksom i Trosa i Dalarna. Jag bor i Trosa i Dalarna. Okej. Okay. Mm. Ja, vad härligt. Ja. Så, jordfam här, de kommer ifrån Trøndelag i Norge, då kommer ner hit och kör. De har ju, nästan 80 mil resor. Ja. Ha? Men vet du någon som är från Haninge? Jag tycker de bara är vanliga. Ja, vi ser Haninge. Nej, inte direkt från Haninge, som är på Fora. Nej. Eller Stockholm? Eller Stockholm? Nej, Stockholm har vi inte. Det är Småland och Nyköping och nere där kommer vi från, och Västra Dalarna och Västra Dalarna. Men hur hamnar ni här? Det måste ju vara någon anknytning. Ja, det är hästens anknytning. Ja. Ja, de har de här hästarna? Alltså. Ja, vi är som har de hästarna och kört ut med de hästarna och kört på det. Kört ifrån Nyköping med hästar. Men har den här gården också? Nej, gården har inte varit, men den är... Den, ja, de har något nordsvensk här också. Ja, så nordsvenska föreningen har lejt plats här idag för att vara här. Det är därför de har några hästar. Ja. Mm. Ja. Vad är fortsättning idag? Vad ska ni göra nu? Nej, idag så är det bara följa Nordsvenska hästföreningen, så är han och kör några dagar och provar och äta middag ikväll och så far det. Men ska det bli den här körningen nu eller? Ja, nu blir det bara draglagsprov. Den körningen med foron och dem har varit. Vi har varit in. Varit in. Och draglags? Provet där föregår där borta någonstans. Hej då allesammans. Mm. Ja. Det blir det. För jag har ju urfolksförening. Jaha. Och vi försöker ju återuppliva de här hästarna som håller på att dö ut. Ja. Och det är mest också i civilförsvar. Behov. Jaha. För så här är det. Om du har någon telefon, ja, då kan du fotografera det. Helt enkelt så slipper jag stämpla dem så mycket. Men vi kommer att dricka mycket frit. Så. Det är en så det inte blir skugga på den. Ja. Fick du där nere love order? Ja, det har du. Mm. Absolut. Ja. Vad heter du? Jag heter Hans Ole Lysegger. Vad sa du? Hans Ole Lysegger. Ja. Och vi, alltså jag är också en tillknytad till en stor förening som heter Dalarna Fem och Fotbollförening. Vi tar upp gammal kultur och kör och håller på med allt som har skett för att köra gamla vägar. Helt fantastiskt att ni har bevarat av det här, förrätterna och allting. Ja, vi har gamla grejer. Ja. Vi prövar att passa på. Ja. Men det blir inte mycket. Sitta här för oss vår en del idag. Nej, vi är klara här med hästen. Vi kan gå in på köp för livet i Färskåparvård. Följ oss där och se och läsa och köpa sig. Det jag vill hitta här idag är ju några människor som... För vi vill starta en sån här gård i Jordbro. Jaha. Och där finns en gammal... Det finns gamla gårdsanor där, men det har försvunnit allting. Ja. Och... Ja. Hon, Karin, den som kommer där, kan du prata lite med. Hon är den som bor närmast här. Hon bor ja. Därifrån. Okej. Okay. Hon kan du prata. Okej. Okay. Hej, hej. Ursäkta mig. Har du bråttom? Ja. Jag blev... Kan jag hänga med dig? Han sa att du bor inte långt bort här. Jag, bara... jag har en urfolksförening helt enkelt. Och jag ville bara knyta band. Okej. Okay. Prova. Min mamma står där med den lilla svarta hunden. Hon har tid att prata.
Var? Där ja. Ja, precis. Okay, med den lilla svarta hunden där. Okay. Hon har tid, så gå fram och säg att du har pratat med mig. Okej, okay, tack så mycket. Karin, lycka till. Ja, han har fått så mycket gott. Så vacker du är i håret. Helt förtjusande. Ja, det är jättefint verkligen. Det här måste man ju lära sig nästan. Ja, det är min medkusk som har klänt. Just det, och så avslutar man där uppe va? Och avslutar här är avslutet. Här med en nål. Wow, vad fint. Visst är det häftigt? Bedårande. Ja. Du står så var nu då. Men jag ska hälsa på dig faktiskt. Det var Karin som sa att jag ska prata med dig. Jaha, hej. Det heter jag. Brittita. Och vi har urfolksförening i Jordbru. Jaha. Och var bor ni? I hus med Österhaninge. Okej, okay, så det är inte så långt. Nej. Men, så ni har nordsvenskar också, ja? Ja, det är Karin som har. Ja. Hur många har hon? Tre. Tre stycken, ja. Vad roligt. Det är de som går där. Ja. Se. Är det den med bebisar? Ja, den med föräldrar, ja. Ja. Det är vackra familjen som står där. Är det hennes? Ja, det är hennes. Wow. Men vallacken är ju naturligtvis inte pappa till fölet då. Det är det inte, nej. Nej. Okej. Okay. Men han kanske känner... Vi har en, han kanske tror att vi han har är. En skettis hemma också. Nej, nordsvenska. Den fick ju skettis bebis. Men så här är det, att vi skulle vilja utveckla liknande och rädda nordsvenska rasen. Ja. Utveckla någon slags samband med odling och civilförsvar. Vi ska utveckla frågor där det finns de här hästarna. Ja. Ja, men den här, vad heter det, rasföreningen finns det ju, nordsvenska häst. Har du haft kontakt med dem? Oh ja, oh ja. Men vi är ju just i Jordbro, så vi vill ha några som är runt oss. Jaha. Så vi har närkontakt. Men ni har ju en som kör sopor där. Den här, det är inte min hund, den väntar på sin matte husse, så därför jag håller lite utkik här. Utkik, precis. Ja. Men... personligen har ingen häst idag. Nej, inte om hästen. Nej. Det är bara van golf. Ja. Ja. Okay. Vad sa du om golfen? Golfen, ja. Vi har en golfbana. Jaha, har ni det? Det är det vi lever. Ja, det är väldigt intressant. Fast jag har ju tänkt, eller jag har väl Karin säkert också tänkt att vi skulle ha en hemsida för gården och hästarna och djuren och husen och allt historia och sånt där. Har ni några djur också? Förutom hästar? Nej, inte just nu. Men vi har några hushus, ja. Nej, inga andra djur. Ja, men det är mycket med hästar också. Ja. Karin hade höns till för ett par veckor sedan. Tog även till sig. Det är hennes dotter Karin som har de där fölen. Det är mamman. Men det är inte den riktiga pappan, säger hon. Nej, nej. Så är det sällan i hästvärlden. Och de bor här i Österhaninge. Vid golfbanan där. Bor ni i Jordbro då? Ja, precis. Ja. Vi... det är nära. Ja, där finns ju hästgårdar. Men det har blivit så att det runt storstäderna finns och där nordsvensken var ju väldigt arbetshäst, eller hur? Jo. Och det var det som
Det är inte så många som använder det som arbetshäst längre. Nej. Och vi ville skapa en sån där urfolksgård där man skulle ha riktiga arbetshästar. Och återinföra det och skapa detta. För det är ju jordbrukarfält, det är väldigt gammal kultplats där. Ja, just det. Mm. Och det skulle vara väldigt lämpligt att återetablera det. Ja. Köra med hästar. Ja. Det som behöver göras. Jag har kollat faktiskt på Emil i Brunneberga som köpte en sån här häst. Ja. Tänkte jag när jag åkte hit, jag bara, det är nog samma häst som Emil har. Och bara ser jag hästarna här, jag bara, jo, det var ju det som jag trodde. Men jag lämnar till dig bara att vi ser ett kort. Ja. Och ja. Och vi har ju webbsida och där är telefonnummer. Och ja. Och men här står inte ditt namn med då? Nej, för det här visitkortet har vi gett till flera människor, men det står på webbsidan. Ja. Ja. Ja, jag ska titta på det. Och inom webbsidan till golfbanan kan man hitta Karin då, ja. Ja, det kan man väl göra. Men då hittar jag henne. Golfbanan hette Husby golfbana. Ja, okay. Ligger nära Österhaninge kyrka. Ja. Ja, men det är ju det ligger mitt emellan Jordbro och Österhaninge kyrka. Just det. Där. Det är ju väldigt nära oss då. Ja, det är det. Vi ser ju Jordbro i fjärran. Men då måste vi verkligen Boka samarbeta. Skylten i våran aftonstjärna. Mm. Men det här är perfekt då att vi har vidordat er. Ja. Och hon hade mycket för sig. Ska hon packa in hästarna i vagnarna eller? Nej, de ska göra något som heter draglagsprov. Ja, just det. Ska vi gå och se då på det? Då ska de lära sig eller hästarna? Ja. Okej, okay. Det är bra att se det kanske. Ja. Jag älskar lite draglag. Det är kul att vara med dig, faktiskt. De är rädda kanske för oss. Hon ska nu gå ner. Ja, vi var lite oroliga över att vi redan skulle ha åkt härifrån när, ja, när vi kom. För vi mötte några släp. Ja, precis. Men det var väl de som var visade på förmiddagen. Och för då var vi. Och så var ju för Johan körde vi. Ska vi gå ner och titta då? På hästen när de visar upp. Svenska hela tiden, så de inte blir oroliga. Vilka? Den här bilen. Den ringer det senare. Vem är de? De har hästar också.
Till vänster om mot tavlan. Ja, just det. Men så ska de vara här. Så ska de vara som en barna här. Applåder, bravo! Åh, vilken fin häst! Ja. Det vill nå när vi inte så strax. Jag har stått upp och tagit. En kille har tittat på mig.
pengar också. Men från och med 1900. Jag hade ju såna. Alla bussar per unga, det är först. Jag är det. Man tycker att det är svårt att förstå vissa saker. Nej, jag tror att hon tänkte sig till gymnasiet inte. En kompis då som var för dem och han såg stolt. Många kommer att få in i Jönköping. Vad vill Hej, är ni från föreningen? Ja. Jo, ni kanske kan fotografera det här kortet. För vi är från Jordbro, vi ska starta en sån där, i Jordbro också, en urfolksgård. Och vi behöver de där hästarna. Jaha, vi är inte från den här föreningen. Vi kommer från Jönköping. Nej. Så det är en liten bit. Hittar man det står Stockholms län eller? Nej. Men det kommer vara i hela Sverige sen. Okej. Okay. För det kommer att kopplas ihop med civilförsvaret. Okej. Okay. Så att det finns hästar. Ifall det är krig och ifall det finns ingen el, ni vet. Ja. Så, och därför vi ska börja urfolksområden. Okej. Okay. Ungefär, nu har ju det blivit så varmt också. Mm. Och det är också ett tecken att det behövs sånt här. Va? För det är moderna vapen, vädervapen och allt möjligt. Och för att vara trygga, vi behöver ha områden där det finns matförråd och odling. Men just nu används de inte i odling alls. Allt är ju traktorer och så. Och vi vill återskapa det här. Så skriv gärna till oss så vi kan sprida det här. Ja. Är det slut eller? Nej. Eller hade inte börjat än? Nej, de börjar nog. Thank you.
Hej, är du från mig från Revingen, ja? Ja, i Uppsalas. Uppsalas, ja. Du kanske vill fotografera det här visitkortet. Jag har inte så många kvar, men har du foto, kamera? Ja. Ja, för vi ska försöka anordna sådana där Östersjö urfolksförening. Mm. Vi försöker anordna rikstäckande stöd för hästarna för att återuppliva områden där det kan finnas odling med arbetshästar. Mm. Okay. I samarbete med civilförsvaret. Nej. För ifall det finns inte el och systemen kollapsar vid krig, så det vore bra ifall det fanns sådana områden. Ja. Där man kunde försörja storstäderna och så vidare. Ja. Mm. Och har du någon kamera? Ja, inte bara mobilen är för ja, dig. Ja, men fotografera den. Så har du det. Så kan du kolla det senare. Har du själv en häst? Ja, precis. Mm. Hon är bara 3 år än så länge, så då har jag inte hunnit komma så långt med henne än. Nej. Mm. Men tanken är ju att köra med henne så här. Ja. Så de behöver ju levande arbetsmiljö. Ja, då mår de bäst. Och då kommer de inte dö ut heller. Nej. Hur många är de kvar i Sverige, tror du? Det är bara några tusen kvar. Ja, det är inte så jättemånga, men det finns ju några tusen i alla fall. Mm. Okej, okay, lycka till. Ja, tack. Det är så. När ni ser Halva här, han knallar på med sitt lass. Och meningen är att vid den svåraste backen, kan man säga, så ska hästen prestera ungefär 150-175 kilos dragkraft. Och det motsvarar ungefär att man kör med en häst och en plog i jorden. Det går åt ungefär 100 kilo per häst. Då ser man ganska snart hur selen ligger. Selen ska givetvis vara utsela så hästen har raka draglinjer. Som ni ser det när han kommer. Och kusken ger ju då Halva lite frihet. Han ökar i energigivandet. Och sen har vi då ett redskap som inte får inte gå alls för fort. Utan får då ge det en vibration och det går upp i hästens bok. Och då kan den här ergonomin inte vara med. Utan runt och dit som den här hingsten gick här i den födelsen. Förhoppningsvis får han bra draglast på den också. Sen hästen när han står enkom utan redskap, utan belastning, så är det hästen ungefär 60% framtrum. Ni som rider vet ju säkert om detta också. Thank you.
med ögat så man inte belastar hästen för tungt. Utan man tränar rätt successivt fram. Och hästen, viktfördelning förändras i bytet före vi kommer upp. Och ungefär 200 kg dragkraftsmotstånd, då blir det ungefär 60 istället, alltså mer på bakdelen. Det blir som man kör med en liten jordbruksfrakt. Det blir vi belastar, det är mer större risk är att han går på bakdelen. Här är också en förskjutning i dragbalansen som vi tittar på. Sen då, den här raka draglinjen är viktig som tusan. När vi pratar om god hälsovård, god djurvård, så ska vi akta oss på att få brutna linjer. Jag har en muskelpack bakom manken, det är den sidan av manken som heter trapezius. Och där är då god i drama och hälsningen på ont i ryggen utav en dåligt tillpassad däcke. Och säkert när det gäller brutna draglinjer. Numera har vi då bra redskap som främjar hästen. Ja, det rullar det på. Nu har vi nästa häst ute på banan. Han har passerat första obligatoriska vilan. Och det var den hästen som var uppe här och är presenterad. Anita Eckerbring med hennes vallack på bläsen. När det liksom ordnas här är det väldigt, ja. Det är publiken bra. Ja, det är kul. Vi kollar, det här egentligen är bara en, går över lite snabbt, men de har olika gjort bara en backe för att titta på många olika ekipage och ja. Spelfunktioner och så vidare, sättet att framföra det. Och, ja, ja. Så hur många blåsvenskar finns kvar nu, tror ni? Ja, det är ju, vi har ju 100 avelshingstar och vi ska vi säga 700 ston. Bara? Inga tusental? Nej, vi har ju totalt har vi kanske 20 000 kalvboshästar. Jaha, 20 000? Ja, ungefär. Men inga avelshästar så? Nej, alla är ju inte jag. Precis. Men vi vill ju gärna att avlen ska öka på mer kontinuitet och med andra ord göra mer reklam för hästens. Ja. Fina utserade hästar. Jättefint. Ska du fortsätta kommentera senare? Ska ni växla till? Vi får väl ta lite vart efter. Ja, just det.
Hallå. Jag jobbar med henne tillsammans. Jag är hennes dotter, Stora. Ja, jag har inte ens berättat vem jag är. Men vad heter du? Lars-Åke Johansson. Lars-Åke Johansson. Ja. Jag heter Ditte Retema och du får det här. Ja. Du är från var? Jag bor 3 mil söder Borås. Ja, ja. Vid Göteborg alltså? Ja, det ligger ju egentligen in i landet 9 mil. Ja, vi har bott i Göteborg 11 år. Men vi är här från, Jordbro alltså. Kan du ta tillbaka det? Jag ska visa. För vi har plan på att återuppliva de här hästarna. Och göra stor avel på dem. Ja, bra. Vad roligt att höra. Ser du, det här är ett tingshus. Vi har urfolks tingshus i Jordbro. Och vi har webbsidan loveorder.info. Och här är hela urfolks etablissemanget. Ja. Och hästarna är ju väldigt viktiga, för de håller på att dö ut. Och är det ett uthålligt dragkraftssystem också? För de drivs ut av det som växer på gården. Ja. Det är bevisligen i tusentals år. Ska du komma på årsmötet sen? Eller jag skulle gärna faktiskt. Jag har också en film som ni kunde... jag har ju drivit mitt skog med varandra med häst. Okay. Jag har aldrig kört upp en droppe diesel på skogen. Ja. Och jag har en hästgård. 3 mil söder Borås där. Du är vår man alltså. Vi vill skapa ett sånt hästgård i Jordbro. Ja. Inte bara hästgård, vi vill ha urfolk hela gården med hantverk och även skola, urfolksskola, folkhögskola. Ja. Var är du från? Vi är från Lettland liksom. Och Sverige. Lettland och Sverige. Jag har bott i Sverige 28 år. Jaha. Men det har ju, från Årsta har ju svenskarna kommit till Lettland. Eller hur? Och då, så, det var ju stort område det här. Det var svenskt. Riga var Sveriges största stad. Men i varje fall, så vi har stora planer för att rädda svenskar också. Behövs nordsvenska hästars återuppståndelse. Så vi vill skapa urfolksområden i varje kommun. Vi kräver att de ska ge 999 hektar i varje kommun till urfolks levnadssätt. För säkerhets skull. I dessa digitala vansinnestider. Ja. Där är inte ens pengar längre. Det är precis som vad jag har kämpat för i hela mitt liv. Ja. Och de har ju till och med ändrat nu på vädret. Ja. De har ju antenner i södra Sverige nu. Ja. Harpantenner. Och i Kiruna. Det är därför att det finns ingen regn. Det är väldigt allvarligt. Det är, oj, det är fruktansvärt detta. Det är väldigt allvarligt. Oj. Och svenskar har inte makt längre, för ser du, det har inte regnat. Det har bränts ut nu. Precis, det är bedrövligt. Så låt oss samarbeta. Ja, gärna. Fantastiskt. Kan du bara säga hur jag når dig? Du kan nå mig egentligen på... Kommer du ikväll eller? Ja, jag stannar. Men ja, har du någon webbsida där? Ja, ryasjöhästgård.se har vi en blogg som vi presenterar. Ryasjöhästgård. Okej. Och då, sen har jag har med mig en sån DVD-film. Har du väl se vad vi gör? Eller, ja, det är ingen sån här instruktionsfilm. Utan det är mer lite fågelkvitter och så vidare. Och hästarna i balans i jorden och skogen. Och hur det rör sig 45 minuter. Och sen jag har varit i Tyskland och på olika ställen där. Och tjatar och håller på med det här hos Amish. Ja, för vi skickade ut till 25 000... administratörer i Sverige skickade vi ut i våras brev att odlingar runt storstäder måste återuppsättas. Precis. Och det måste göras med hästar. Ja. För att säkra att det inte blir massdöd vid krig eller något sånt där också. Du, vi tänkt nu, ifall då maten tog slut en månad, vad skulle vi göra då? Mm. Affärerna har bara en veckas förråd. Ja. Sen är det kört. Mm. Och strömmen, det kan ju en digital krigsföring. Det kan ju bli bara så de gör bara så med handen. Det behöver inte vara några stridsvagnar och vidare. Precis. Vi är totalt i fällan. Och det är de här hästarna är vår räddning. Mm. Vad trevligt att träffa er. Ja. Det är bra. Vi kommer samarbeta. Vi kör. Absolut. Kämpa på, aldrig ge. Nej, får vi inte göra. Nej, absolut. Det kommer bli roligt. Ja, visst. Absolut.
det är stora saker hemma. Det är väldigt stimulerande att liksom prata om och lösa sånt kanske som är självklart för det är inte länge sedan. Men nu tror man ju då att det är nytt, men kan, kunskap är så viktig. Mm. Och det är beprövat. Ja, visst, ja, ja. Och det ska bevaras. Mm. Gör vi så? Ja, absolut. Så länge. Var kommer ni hålla det där? Quarterly Hotel. Va? Quarterly Hotel. Var ligger det? Jag har inte varit, men jag ska övernatta där. Det ligger i... Det ligger i Haninge. Ja. I Haninge? Det är syr. Okej, okay. Men vi tar reda på det. Ja, det gör vi. Okej. Okay. Vi borde ha en minut själva. Ja, precis. Så vi gör det. Det är bra. Ja. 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 Vi behöver ingen hotell i varje fall. Nej. Vi ligger ute. Vi bor ju här i jorden. Vi har ju platser själva. Där finns ju vikingahögar. Och jordbrografält. Det är kultplats. Ja. Vikingakultplats. Sjöfartivers kultplats. Största i Skandinavien och största området. Jordbro. Så är det. Jag tänkte att var så frisk och sen ligger det ute. Ja, det har vi också gjort. Ja, ja, ja. Men inte ens. Ja, jag har gjort det på inom parentes. Ja. Ja, men i sånt här som man behöver man är inte tält. Nej, nej. Det här är ju bara att lägga sig under någon härlig träd. Perfekt. Så ska det vara. Ja, ja. Vi ska också skicka mot oss här. Vi ska skicka mot Släpan efter sig. Sen så har det ju förekommit olika dragknäppningar. Och rekordet. Jag har studerat lite grann. En häst! Akta, nu är det en lös häst. Inga barn i närheten. Ja, det har han tagit ut. Jaha. Det måste ju vara till staten, eller hur?
Ja, men det är bättre att vara extra försiktig. Ja, visst. Men det hörs att han fortfarande är på äventyr. Ja, det är lite spännande. Ja. Vilken var den där arga hästen? Jag vet inte. Det såg inte. Nej.
med den här snabbt. Räntor. Står det ännu riktigt? Nej, det är väl taggat på det registrande. Bäst inte massa. Nej. Det är kursbitas, kursbitas smygas. Det är stumma ernaks, ja? Det snar skittas. Vilken är det då? Den som var lös. Den, de fick honom gå igen. Jag tror inte det. Jag tror att de släpper honom iväg. Nej, de fick honom igång. Jaså? Ja, jag såg på alltihop. Men alla går här. Ska vi gå? Därför det är en folk som rekt pinne på den där. Saknas det? Den här pinnen. Det fanns ingen pinne där, så jag gick upp alltihop. Så jag tappade igen skötter. Så de får inte köra den där för nu är det vad så där. Har han inte fått tillräckligt att sova? Nej. Jesper. Inte lätt att resa. Såg ni vad som hände med den där hästen som stackat ut lite? Ja, han var väl lite. Det tog en liten runda. Det gick bra. Ja. Men är han tillbaka eller vad hände? Nej, den har nog gått hem. Gått hem och vila lite. Ja. Jag tänkte väl det. Ja, den kör de nog inte mer idag. Inget av de här lassen har gått så fort som det. Förlunga och. Han har väl tänkt på sidan där. Ja, ja. Han klippte med. Han har lärt sig det nu så han kommer kunna det hela sitt liv. Ja. Hur fan är det att han lärt sig så dagligt? Ja. Ja, det är hemskt. Ja, ja, alltså att de kan springa så jävla fort. Ja. Ja. De blir ju springer inte snabbt när de blir vuxna. Nej. Det är full fart på dagen. Ja. Ja. Det var inte full fel. Nej. Ja, det var ju bara galopp. Ni fått en annan häst nu. Ja, vi bytte häst. Nej, du. Jag var klart. Nej,
vara på is och dra en hak. Vad har man med cykeln? Nej, faktiskt. Räck på man över alla kronor. Det var lite så kan det ta. Ja. Nu det för att tidigare. Okej. Så jag var. Är det inget här? Tror jag tyckte det var Lars Åke i högtalarna. Nej, jag vet inte. Det känns inte över. Jag var att han var så. Ja, han behöver ju vänja sig lite med skogen. Ja, det är ju det man får räkna med ju. Innan kanske fyller upp lite. Nej, inte kanske på. Det var lite varmt där i norr faktiskt. Det är lite snäva sängar. Jag fick stanna till. Det är snygg väg som åker. Kan man klappa hästen? Ja. Jävlar vad bra, tack, fint du sprang med henne. Det är ju bra sula i gamla damen. Shit. Det var ingen liksom. Jag hade inte sprungit, jag tänkte på det i morse när jag ställde upp. Jag har inte sprungit någonting med henne. Jag hoppas att jag för hemma det ser man dra henne för att få. Du, det var jävlar inget, det var drag under hovarna på den här stället. Ja, men det här var, hon var förbaskat fin alltså. Ja. Förstår det här, ska vi köra? Det kommer bli lite storligt på regnen. Ja, det var trevligt att se. Men då har halva borde se det här. Vad sa du? Halva borde se det här. Det är så det ska gå se. Jaha, där har du någon som har socialt tränat. Har ni kommit långt? Mm? Har ni åkt långt? Ja, från Uppsala. Ja, ja. Nu är det 2 timmar hit. Ser inte särskilt utmattad ut. Nej, hon tar det väldigt lugnt. Hon stressar inte upp. Hon har varit med. Hur många fel var det de sa att hon hade fått? Jag kommer inte ihåg. Ja, jag borde det, men jag... Nej, du kommer inte ihåg det. Hon har ju inte fått så jättemånga, för hon missat då och då. Jaha. Hon skulle gärna vilja ha lite... Hon får inga fel, eller?
Hon har kommit in i klimakteriet. Ja, ja. Hon har en cyst som vi måste göra något av om vi ska göra något. Och Cecilia är väl inte säker. Hon har gått lite fram och tillbaka. Det är en operation och sen är hon så pass gammal. Ja, ja. Ja, det är en svår fråga. Hur gammal är hon? Hon är, måste vara 17. Ja. Mm. Klok, gammal, klok häst är man. Ja, man, om hon är i bra form man kunde få några förr och tid. Gör en operation och chanser är inte säkert att det går bra. Och det måste den blicken. Vi kan ta nästa år. Jag tror här som hon gör vi nog. Hur långt har ni kommit? Jag bor uppe i Älvdalen i Dalarna. Mm-hmm. Så att vi åkte väl bil ner då. Och gått från Nyköping till de andra. Mm. Och han Hege är från hem. Ja, så hon är långt. Ja, verkligen. Är det eran tur nu? Ja, vi ska väl bort och se om nerverna håller så länge. Eller om jag måste vända. Titta. Och det så hör för det översta. Är det översta? Ja, det är översta. Så, perfekt. Ja, där slappar jag. Kan vi gå nu fast? Ja. Det ja, var gott. Det var bra. Lycka till. Thank you.
Thank you.
Ulla-Bella sekreterare. Ja. Ja.
Samtidigt tog man över arméns utackorderade hästar. Under årets lopp har nästan 2000 hästar köpt in och av dessa är cirka hälften kallblod. Idag har stiftelsen cirka 200 hästar utackorderade runt om i Sverige. För några år sedan inrättades Ackordsstiftelsens pris. Detta delas ut årligen och är på 10 000 kronor. Pristagaren utses av styrelsen för föreningen Nordsvenska hästar. Motivering till den nominerade stipendiaten och kandidaten till det här som då också vart. Det är så att föreningen föreslår och Ackordsstiftelsen beslutar. Team i Lårs, Josefin och Peter Järborn, har många gånger representerat FNH med sina avelsgodkända hingstar. Exempelvis Romarspannet har flera år i rad gjort stor succé på Sweden International Horse Show. Team i Lås har även medverkat på andra mässor, uppvisningar med mera och alltid genomfört uppdragen med stor noggrannhet och precision. Samt alltid visat ett gott och trevligt uppförande och allt för den nordsvenska brukshästens bästa. Och det var därför en ära för FNH att få nominera Team i Lås. Och så här ser ett inramat diplom från Ackordsstiftelsen till Timmy Lårs, Josefin och Peter Järborn. Välkomna fram.
att förtjänstfullt representerat dig för nomet sina avelsgodkända hingstar. Ja, under 15 minuter. Ja, det går ganska fint. Alltså, vi är ganska rörda. Båda två. Eller? Och vi trivs ju med att vi tycker det är trevligt. Men vi vill framförallt tacka föreningen naturligtvis. Och SO. Men framförallt så är det Lars-Åke Johansson och Kristina som har fått oss dit. Det hade inte varit möjligt utan det. Vi går vidare med Föreningen Nordsvenska Hästens avelsdiplom. Förståets Krollan 23269 tilldelat Kate och Stefan Nilsson Björkvik för framgångsrikt avelsarbete. Varsågoda fram. Förstået Mamba 23422 tilldelat Eva och Rickard Samelius Linköping för framgångsrikt avelsarbete. Förstået Ripa 23118 till Jessica Göransson Ljusfall Sammar för framgångsrikt avelsarbete. Du kan få kvar där lite Jessica, för det är också så hon kan få en applåd till vartefter. Jag ska tala om varför. Det är hon som i många, många år har textat alla de här diplomen åt oss, så att det ska se lite skapligt ut. Så det var ju kul att du fick en egen. Ja. Då har vi en hingsthållarutmärkelse. Och det är Föreningen Nordsvenska Hästens silvermedalj till Kristina Allansdotter i Tidaholm för mångårigt gagnande arbete inom Nordsvensk hästavel. Fick 21 föl tror jag, fölade 20 gånger, tvillingar en gång, alla överlevde. Och han tyckte det var lite ynkligt med 10 föl, det är ursäkta ni som har fått dem. Men då instiftade han det här. Och sen vidare hade det tagits över och nu är det då Agria som sponsrar det här med en tjusig tennisskål också. Stora avelspriset, Föreningen Nordsvenska Hästen, Stora avelspris. Förstået Petra 22979 tilldelat familjen Pettersson Dahl Rostock för framgångsrikt avelsarbete. Välkomna fram. Det är lite häftigt. Första fölet var den skrollan som nu har jag orkat upp till det ordinarie avelsdiplomet. Fantastiskt. Och Petra fick ju en härlig start med som vinnare av millenniumutställningen 2000. Det är imponerande. Om du får den. Så, nu
Annika Egerholm och Anna Kajsa Lindbäck Give som har anmält förhinder. Kan morsan ta det? Kanske. Ja. Så om ni ställer upp i det här lite tjusigt. Och käll. Och det har ju inte vant med det. Att han är ju... Han är nu med. Det är ju... Det är så när man inte är med i styrelsen, då får man en blomma om man drar. Tack. Hälsa så jättemycket. Rött eller gult? Tack så mycket. Stora applåder utan dig. Klubban kan falla. Då kan jag bara på min sida önska styrelsen och de valda ledamöterna på olika sätt och vis lycka till. Men framförallt naturligtvis föreningen Nordsvenska hästen. Ett bra kommande verksamhet. Och med det. Hej, jag ville bara tacka jättemycket och gudarna har gjort att ni har kommit hit till Haninge. Och här i Jordbro finns en urfolksförening och Nordsvenska hästen, det är den vi satsar på att ska återuppstå i stor skala för att Sveriges alla kommuner ska tilldela urfolken mark där hästarna får jobba igen. Och vi kommer, vår Östersjö urfolksförening kommer att satsa på att ni kommer att avla mer och mer hästar. Och vi kommer att satsa på att det blir odlingsmark runt storstäderna, för det saknas nu. Och vi har utlyst faktiskt krigsberedskap, men det, civilförsvaret täcker inte det. Och då är Nordsvenska hästen och urfolksföreningarna kan gå hand i hand och må gudarna vara med oss. Och tusen tack att ni kom! Fina och kloka ord. Med de vackra orden allt annat. Kan inte göra det. Bara det. Det tar lite grann med datum och plats. Ja, plats Åstrå Kursgård heter det. Och datum är 3 i november. 3 helg i november. 17-18. Ja. Åstrå, vad är det då? Det ligger ju, ja, Hallsberg kan vi säga. Hallsberg, ja. Så ser det ut. Bra. Ingenting. Jag tänkte vi skulle prata avel. Vi måste prata ihop oss varför. Nu har vi ju ett föreläsare kanske. Jajamän. Vi måste ju på något vis tillverka fler nordsvenskar. Och vi har ju pratat om det här på vår ordförandekonferens några gånger. Och vi har spaltat upp lite grann vad som vi tror måste göras. Det skulle vara gött att kunna sätta sig ner och jobba igenom det ordentligt och, så det verkligen händer något i den riktningen. För det är det viktigaste vi har, att det sker. Så ungefär i den andan. Ja, tack. Ja, då försöker du har aldrig slå. Tredje gången till. Jag kommer att avsluta. Hoppas vi får en riktigt trevlig och glad kväll tillsammans. Tack så mycket. Tack. Man kan köpa fika-kuponger redan nu. Jo, det är det. Allihopa, hitta!
avloppsprovet. Är det någon som vet att det fattas? Det är rätt. Det är rätt. Jag är rätt. Han är så inkört nu så han står stid där utan minst. Vad? Det är en tidning. Kan. Ja. Radio Rotin. Det ser spassade i Köping av Rotin. Vad är det? Nej, det är inte uppanjämt. Det kan vara inte då. Man vet vad det är. Det kan fortsätta då, det får räknas. Ja. Tack snälla, vi har inga dagar till, för jag har ju hållit på plats. Det är inga dagar. Hej. Hej, hej. Och ni är från vilket område? Ja, vi sitter ju i Stockholm. Då. Vi är ju en nationell angelägenhet. Men har du ett visitkort så ska jag skicka ett mejl till dig. Ja, så får du mina kontaktuppgifter. Och Baltic Sea Indigenous Board. Nej, nej, nej. Ja, där. Ja. Mm. Så kan du hela skicka lite information, för det var lite spännande. Det. Och det, vi har ju webbsidan. Ja. Här står det. Mm. Och du heter? Jag heter Stefan Johansson. Okej. Okay. Mm. Vi samarbetar med. Ja, vi hörs. Ja. Ja, jag har nordsvensk också faktiskt. Var har du sur? Jag vet inte, ja. Ja, den släpper inte iväg, så vi måste kontera. Ja, men jag ska bara ta dig i handen. Ja. Ett gott samarbete, ja. Ja, vad härligt. Ja, det är mycket jobb. Ja, det är duft. Ja, det har jag. Men jag tror att hästarna bär oss framåt. Det är roligt att du säger det. Jag hoppas att du säger det ofta och inte bara här. Nej, men jag har ju, jag jobbar med det här heltid. Ja, ja, ja. Leif Edlingsson skickade 25 000 e-postadresser alldeles i höstas. Vi begärde att det sker odling runt storstäderna. Ja. Mm. 25 000. Alltså. Ja, det är mycket. Och då när vi började ringa efteråt, efterringning. Då... Janita, du får inte gå nu. Nej, jag ska inte. Vänta vatten. Okej. Ja, ja. Då började de vakna. Ja, ja, ja. Det är imponerande. Då var de i extrema sammanträden i alla myndigheter. Ja. Men det är väldigt... De sover där verkligen. Ja. Ja, det har inte hända. Och det här är ju inte... Vi har ju... Vi kämpar ju som fasen att få... Alltså, det är världens intresse kring rasen. Och det är mycket aktiviteter. Men det är ingen som vill avla, vet du. Det är ju det stora problemet. Det är ingen som vill ta för. Alltså det är skitdåligt. Och det är våran största grej. Och det går fort åt andra hållet. Så det är användandet är inte jätteroligt. Smärtgränsen är redan nått, eller hur? Ja, egentligen är det ju det. Det beror på att det finns ju populationer av små hönor de hittar här och där som det finns 5 stycken i rasen bara låst ju. Men det, alltså, det går ju inte. Så, men det föds ju kanske bara 200 föl i världen. Ja, ja. Det blir ju så, eftersom det bara finns i Sverige. Och det är för dåligt. Det är för dåligt. Och de behöver ju också något att göra. Ja, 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 absolut. Ja, men det är det. Vi kör. Vi gör som det. Så. Det är jättebra. Nyckeln, har du telefonnummer? Det är det jobbigaste. Det är jag drakt och kläder. Kan du hämta suren? Ja. Det var Peter som var på galen. Det är ett manstare. Ja, vet du, det går nu så rätt tid. Det är glad. Hur är det? Det är kanske inte så. Det ser ju, är det ingen jag vill kalla det? Det måste jag ju kunna göra. Ja, och sen det är ju då. Det är ju något där. Det tror jag helt klart. Ja, nej, då, men det är knappt att det sitter fast. Nej, för det annars så var ju... Vad tog den där killen vägen? Jag vet inte, han tog det försvann bara. Ja, det är tillfälligt av det. Ja, det är klart. Ja. Thank you.
Jag hoppas att du kan läsa det. Hon stavar lite, lite klumpigt. Ja, men. Men vad är ditt namn? Ingvar Karlsson. Ingvar Karlsson, det var inte svårt att komma ihåg. Och jag har sysslat med hästen nu. Han pratade om att använda hästen i samhället.